Jag vill åka med Soldier. Farfar! Hej! Jag är med idag också! Nu kör vi! Deras Widow är jättejobbig. En dålig Mercy är bättre än ingen Mercy. Åh nej, de har en Gendry. Jag är på pointen. Ult combo. Hej, välkomna till mig, Kim Power! Idag är vi ett fullt lag i Overwatch och jag kan ju bara göra en enkel introduktion genom att säga att det här är mina moddar och admins på våran server helt enkelt. Discord-server. Ja, precis. Och David är med som vanligt. Hej, jag är med idag också. Ja, den enda som inte är med och pratar är Ragge som är diva just nu. Nu måste vi köra. Vi är inte förberedda. Jag bara, vi måste göra ett coolt intro. Jag är ju dumt till att bli tank ju. Nej. Du är dumt till att bli Junkrat. Alltså, vi kan ju anpassa oss lite om det blir spännande speciellt. Nej. Jag tycker vi ska spela så det blir bra och vi vinner och blir glada. Mm. Glada är huvudordet. Hoppig! Drömde att de var en fluga! En butterfluga. Jag ska dansa med Andreas. Mm-hmm. Jag har inte dans. Dansiga. How disappointing, jag håller med. Nej, det är dags för en riktig dans här, vet du. Vet ni vad vi har? Åh, nej. Nu händer det. No mercy. Oh yeah! Oh yeah! Nu kör vi! Jag måste skilja! Ah, jag hoppas att spela med det här! Jag sa nu, ja, kör vi! Oj, snapper! Eller någonting. Nu skyndar vi! Mm. Ja, de har en widow på blåa bilen. Men usch! De har dumfister igen. Oh, nej, det var en sniper uppe på balkongen, självklart. Ja, det är klart. Här kommer Carmen med sina bullar uppe och skjuter iväg dem. Ska vi se, hur löser vi det här? Vi måste få ihjäl Widow där uppe. Ja, hon har på oss. Hon är asjobbig där. Shot. Jag springer in på point så kommer de dit istället. Alltså, nej, jag fastnar. Nej! Vi har en diva och det är ju ganska bra mot Widow. Ja, det är det faktiskt. Det är bara fly upp. Nej, vad fan. Woo, doomfist! Där kom. You've been doomfisted! Snälla kom hit! Apeu. Apeu. Nej! Med fegis. Låt Andreas dö istället. Ja. Hjulet bara följde efter mig när jag höll på att fightas mot den där uppbyggt. Åh, helvete. Få helvete! Kom igen, Ragge, heila dig! Åh, du göte! Åh, nu händer det grejer. Jävla dumfistan kommer där och... Ja, nu kör vi in då. Nu tar vi punkten. Hinner jag? Nej. Håll koll där uppe så ska vi nog... Där, hon är på balkongen där. Jag ser som en kratta. Widow död. Nej! Nej, nej! Vad var det där? Vilken ont! Jäklar vad jag flög! Shit, han fick tre med Meteor Strike! Men de sitter ju och pratar med varandra hur de ska ultkomba ju. Nej, är det sant att de pratar med varandra? Ja, det tror jag att de gör, vet du, herregud. Fy fan vad fuskigt! Nej, men de hade planerat den där liksom, det var så jag menar. Det var ingen slump direkt. Men nu är hon där uppe igen och jobbig. Ja, nej, nu jävlar! I fix. Ja, det är bra, jag såg det. Du bara madda, hon bara nej. Nej, jävlar, jag fick spöra. Du, jag kan inte vara... Madda, ta objektiv. Jag har ju snart ult, jag kan köra ulten och så... Men... Jag kommer! Doomfist dö! Nej... Oh. Nej, nu är det mycket här. Nu vet jag inte vad hjulet är någonstans. Jaha, det är okej. Okay. Nej, den... Kommer jag hila här. Jag har ult. Nu kör vi! Åh, gud, jag fick inte den tyvärr, men jag försökte... Trumma... Där. Så, ta den nu! Yes. Kim! Va? Ult combo! Okej, vem är du? Var är du? Jag är på pointen. Vänta. Håll inte koll på alla. Ta roadhug nu, ja. Så. Jag försöker putta tillbaka min jävla sarja här borta bara. Ni som ett DPS kan ju tänka på att jag har guld i elimination, så step up your game. Jag har också det. Nu betyder det ingenting! Ja, bra.
Om du inte är på point betyder det ingenting. Jag står på pointen. Okej, bra. Jag menar Widow, vi fick 100 på den. Nej, de restar henne. Nej! Jag är död. Du finns död. Vi fick pointen, eller? Ja, exakt. Vi fick ju pointen. Så att, ja. Mycket bra push. Och så kommer den jävla däckjäveln. Aj! Fick du den i plyte? Jag såg att jag tog min bubbla. Lissy! Ja. Men Widow, du är så extremt jobbig. Så extremt ful! Ful, jobbig, dum. Nu har jag min ult här igen. Jag ska mörda deras Mercy. Show no mercy. Hon dog. Tack så mycket. Ja, det var så. You covered. Woo! Jag har några av dem auto, inte auto, men wallhacks menar jag. Ja, har de wallhacks nu? Ja, jag hörde någon Widow som pratade lite. Ah, basha meshe mishe mashe mash. Gissa på att hon är uppe på taket och lurar. Det var väl äkta franska där va? Ja, uppe på höger, taket till höger. Taket till höger. Jag har ulti igen, om man vill använda den. Ja, jag har fortfarande min lilla ulti. Mm. Ta mercy nu. Kom med! Tack. Du har en fest jättelågt vänster. Ja. Med creep och tak. Han är kvar, den jäken. Är puttig. Moving with the pale. Nu kör vi igen här då. Oj. Där han. Vi gör så här. Hey we go. Nu är han med min. Hej Rissa. Så, we're dead. Det har gått ganska bra hittills. Jag har inte hackat speciellt mycket. Nej, det går skitbra. Jag har bara 81 ping också. Ja, jag har 72 faktiskt. Wow! Då har du den bättre nätverkssladden alltså. Ja, det är nog så. Känner ni min healer eller? Jag känner mig som en jättebra healer. Oj, oj, oj. Hoppsan. Ja, det är bra. Experience tranquility! Tackar, det där behövdes verkligen nu. Ja, jag har ju fortfarande min ult, Andreas, så det är bara att säga till om du känner för det, liksom. Om jag får till min ult. Precis. Jag går in och tar deras Widow här. Oj, mitt urstärk. Jag går igen med lite, nu är jag rädd. Läggs in. Och den, du! Jag blev dumfistad. Ja, jag med. Jag har 9 HP. Oj, det här känns inte bra. Det här känns inte... Aj, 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 aj. Och så går hon och rissar och lever fan. Ja. Om jag skulle dö så skulle inte han få min... Nej men jag har gud. Nej, dödig Kim. Deras Widow är jättejobbig. Ja, jag ska springa dit på honom. Här, här, nu jävlar. Nej. Alltså dumsen är ju lite småjobbig. Dödar du dig själv, Andreas? Han har fått mig att begå självmord 2 gånger. Sköt du på det med en sån här stor bomb på dig själv då, eller? Ja. Jag tänkte hur man gjorde det med Saria. Nu är jag puttig, nu kör vi! Åh nej, åh nej! Nej, skitjul! Skit Saria! Helvete. Nu kör de sist, you're assisted. Jag är beredd med ult i alla fall. Ja. Andreas, ultprocent. Återigen. Alltså, Dumfist är ju bara ute efter mig. Jag tycker inte om han. Alltså... Hör du Max, kom tillbaka! Var är han? Där dog han. Ah, Jesus! Jag är full charge nu. Alltså deras Widow, så jobbig. Ja, jag springer dit igen. Vi kanske skulle ha en liten Winston. Mot deras Widow. Mm. Jag har ult. Är det du som... Nej, det var inte alls det. Jag är redo. Bort med den jävla... Ja, det är bara att köra så. Ja. Så, nu kör vi. Putt. Grymt. Woho! Oh, nej! Den nej. Du. Nej. Så, jag bara räddade mig själv. Ingen såg det, va? Bra. Jo, jag gjorde faktiskt det. Nej! Var är han? Var är han? Var är han? Åh, oh, där! Andreas, nej! Åh, oh, nej! Jag räddade dig, typ. Ja, det gjorde jag faktiskt. Fy fan, det står trycker på varandra där. Alltså, nej, det är så jäkla intens där. Nej. Bra. Uff. Åh, jäklar. Åh, Mercy är jättelåg nu. Nice. Där är Widow. Ja. Fick yeah, du den? Oh, fan vad nice.
Gladiga! Tjoho! Stoppa handig! Deras dumfist. Ja, det blir den där tre killen tror jag. Ja, den här. Fast den var nog inte så planerad den går ändå. Nej, det såg inte så ut. Det var en tillfällighet. Han fick sin ult efter att Sarita. Ja, precis. Ja, precis. Carmen, ja. Sorry, Ragge! Oj, oj, oj. Epic till och med. Killstreak best.